Till slut kommer också kung Gustav för att ta en titt på Stockholms färskaste attraktion. En attraktion som med åren blivit något av en institution i huvudstadens affärsliv. NK-chefen Josef Sachs tar emot. NK var redan från början de rikas varuhus. Och via postorder spreds dess varor till värdbärade människor över hela landet. När det invigdes 1915 så hade det dels en rulltrappa eller eskalator från nedre källarplanet upp till gatuplanet. Den fick man ta bort efter några år för barnen tyckte om att busa och springa i den. Det tyckte de inte om. 29 snabba hissar som då kunde transportera kunderna upp och ner mellan våningarna. Och man hade också rena trivselrum där du inte behövde köpa någonting utan där du kunde sitta och vila och läsa böcker och så vidare. Den här lokalen är väldigt speciell för den har alltså originalinredningen från som då daterar sig till den 21 september 1915 då invigs varuhuset. Och det är Ferdinand Boberg som var en väldigt känd jugendarkitekt i Sverige som har gjort den här inredningen i Masebjörk. Stolar, paneler och även då skulpturen frisen i taket. Vid starten fanns det snickerier, slakteri, syateljer och verkstäder som hörde till varuhuset, liksom eget bibliotek och egen sjukvård. Den här maskinen kan plocka upp emot 700 fåglar per dag och den är vanligen flitigt sysselsatt. Men redan 1915 så planerades bygget utifrån våra köpvanor. Det visade sig att hade man livsmedelsavdelningen högst upp, ja då gick husmor dit och sen fortsatte hon ner via varuhuset och gjorde olika köp. Och just fiskavdelningen på den var ju väldigt rolig därför att där var det akvarier med levande fisk som försäljarna hovade upp. Och den fångades i buan nere på västkusten och fördes upp i järnvägsvagnar med syrgas. För att då de skulle kunna erbjuda stockholmarna färsk fisk, levande fisk. Livsmedel? Varsågod. Se, herr Groth. Jaha. Jag har en middagsbeställning för Birgitta Andersson här. Birgitta Andersson, ja den ska jag ta hand om. Tack. Nu är vi i NK:s ljusgård, hjärtat i varuhuset och hjärtat i den kommersiella teatern som Josef Sachs uttryckte sig. För han nu talade ju om det som en teater, ett hus fullt av upplevelser och händelser. Och det där med artister och evenemang i köpcentrum, det är ingen ny uppfinning. Inte heller att man var tvungen att ändra inriktning efter kundernas köpkraft. Ute i filmstaden i Råsunda visar några NK-mannekänger för SF-journalens räkning hur en välklädd dam ska se ut år 1921. Redan på 20-talet var man tvungen att strukturera om avdelningarna och se över sortimenten. Och sen det här med nymodigheter. Jag menar, NK har en räcka av att introducerat nymodigheter i Sverige och varit först med det. Jag menar, de första radiosändningarna kom ju härifrån och ett samarbete med AIG. Andra tider, andra bilar. Hamngatan 1952. NK fyller 50 år. Under efterkrigstiden tog Jakob Wallenberg plats i varuhusets styrelse. Och det växte upp varuhus i citylägen över hela Sverige. De hette saker som Epa, Tempo och Domus. Idag har en mycket stor del av dem lagts ner. Och NK drabbades också av den stora varuhusnedgången. Vid slutet av 80-talet var förlusterna så stora att man måste göra något radikalt. Stora delar av huset revs och byggdes om. Och här kan vi ju då se pelarna som då är det bärande stålskelettet som sen går ut. Och som då gör att det är så lätt att bygga om avdelningar och flytta olika bitar. För att man har inte de här bärande mellanväggarna att se, ta hänsyn till. Och det tror jag också har varit en styrka i att det här har kunnat vara en levande byggnad så länge som den har varit. Till nyinvigningen 1991 så lyckades man locka det förnäma Stockholm. Och genom att hyra ut butiksyta till detaljister så lyckades NK överleva som varuhus. Och det lever än på lagrar från fornstora dagar.